Ik hoef er ook het op jaar met een zou. Style, bike helmet. Ut och show bike helmet on. Ja, ik hoef die fan ik aan om då. Ik denk dat man ska aanzet sig langs och så ställer man henne. Nej, jag blir förstyrrad mentalt av det här. Jag satte på den hjälmen jag ska på. Tror du det? Ja. Jag känner fan, han tar inte på sig hjälmen. Fan, det är ju hela vitsen med det här. Satan. Det är ute och så. Det är så synd att den...
Ja, jag har det på. Det kunde jag inte sätta på motorcykeln. Ha. Ja, jag ja, kunde. det vet jag. Kan jag gå ut allt där och så sätta mig på.